Idag är det den 17 maj och det är Norges nationaldag. Jag har varit ganska mycket i Norge. Och jag har valt att synga en sång från min enaste plata på norsk. Det är från musikmässan Skrik. Och sangen heter Ut i världen. Och det är rätt så mycket pingst i den här låten också. Alltså ut i världen, men först in för att hämta kraft. Got this.